Hon var den första kvinnan som överhuvudtaget körde i Prix d'Amérique. Hon är fortfarande 27 år senare den enda kvinna som har vunnit loppet. Idag har hon ett eget lopp uppkallat efter sig på Mantorp, men också på Vincennes. Dessutom är hon hedersambassadör för den svenska travsporten. Vi pratar om en legend. Vi pratar om Helene Ann Johansson. Jag måste säga, det känns otroligt trevligt att ha det här, Helene. Ja, men jätteskoj att få komma hit. Hur mår du? Ja, men jag mår väl alldeles helt fantastiskt bra. Jag trivs med livet och allt. Allt? Ja. Och då är det är Borås som är hemmaplan? Ja, men så är det. Precis. Jag är ju inte alls i travet verksam idag, inte överhuvudtaget. Så att jag har ju ett helt vanligt liv då. Jobbar på ett företag som heter Didrikssons regnkläder i Borås. Ja, de känner man till lite grann. Ja, då, det är bra grejer. Ja, men det är jättebra grejer. Mycket bra kläder och företaget växer och det går bra och det är roligt och inspirerande att jobba med kul och driftiga människor, verkligen. Så jag trivs på jobbet och jag trivs med mitt liv. Vad gör du där? Syr du kläder? Eller nej, vad? Jag är inte designer då. Nej, den delen är inte min avdelning, utan jag jobbar på ekonomiavdelningen. Vi är 6 stycken som jobbar där på ekonomiavdelningen på Didrikssons. Så vi är ett fint gäng och jättekul och trevliga människor att jobba med. Inspirerande är det. Ja, vad roligt. Mm. Men ändå ganska långt ifrån då det travliv du levde. Ja, absolut. Alltså jag brukar säga sådär lite så om mig då, att jag har två liv. Alltså det förra livet och nu detta livet jag har nu. Då det är liksom två helt olika liv, men det är fantastiskt att kunna få rymma de två liven i ett, i en människa och under en livstid. Då, så varför skulle jag inte må bra? Nej. Nej, men när det kommer då, om vi tar då det första livet, ja, som travlivet, alltså hur började det? Varför blev det trav? Alltså det är ju bara tillfälligheter. Jag har ju ingenting i min varken i mitt uppväxt eller bygd eller någonting. Jag är född i Vaggeryd, då finns inte en ja, just där, det finns inte en travbana där eller någonting, men vi flyttade ut till en litet landställe på utanför Vaggeryd, och då skulle jag få låna en häst över sommaren. Vi som föräldrarna hade tillåtit sig till. Ja, det hade tillåtit efter mycket tjat. Och då åker vi där till en hästhandlare då, eller vad man ska kalla det för. Ja, han hade massor med hästar i alla fall. Och så föreslår han ju en liten söt ponny som står där i hagen. Men jag tittar inte ens på ponny, jag ser en häst. Och som jag tycker är så fantastiskt vackert huvud. Och så, jag bara förälskade mig i ögonblicket. Och då säger ju den här hästhandlaren att det är uteslutet. Den får du inte låna, så det går inte. Men då står jag på mig och säger att det är den jag vill ha. Känslan är att du genom livet har kunnat ta fram den sidan att stå på dig. Ja, jag är nog väldigt envis. Alltså jag bryr mig egentligen inte så mycket om vad folk säger eller gör, utan jag bara gör det jag vill. Ja. Oavsett. Och du hade bestämt dig för den stora hästen. Ja. Och då, det blev ju så till slut. Jag kunde ingenting om trav. Absolut ingenting. Jag var ju en liten flicka som tyckte om hästar och då kanske ponnys egentligen. Men så blev det denna travhästen, och då började jag läsa på om trav och allt möjligt. Om liksom Ego Boy och massa sånt då naturligtvis. Och lärde mig mer och mer, som jag hade ju fortfarande ingen kunskap om då. Den här hästen, hon var ju inte ens inkörd eller så, utan hon hade ju skadat sig. Så hon, men dög ju som ridhäst, så jag hade ju henne som ridhäst.
som var jättetrevlig som det. Men ja, så så började det. Och en sak var ju lite roligt, där jag läste ju det här om, jag läste ju allt om trav. Bland annat så har jag en litet som Lisse gjorde. Lisse Gustafsson på Kanal 75. Exakt, ja. Där jag har alla Prix d'Amérique-vinnarna uppskrivna. Har jag skrivit själv, då är jag väl 13 år. Och då? Då 13 år eller något. Så det står varenda en fram till ett visst årtal. Det är ju när man vet resten av historien, ja, ganska häftigt. Ja, det blev ju lite roligt. Hon tyckte det var väldigt spännande, i alla fall Lissi då. Ja, verkligen. Så hon tog den och ramade in den åt mig. För det, vi hade bara det som ett litet lång, bara som ett litet papper. Det är otroligt hur det kan bli då. Mm, alltså, det är otroligt. 20 år senare, ja. Så, som vi kommer att komma till naturligtvis, mm. Men då står du där, ja. Själv. Ja, ja, det är lite så. Ja, det är lite skojigt faktiskt. Jag läste någonstans att du sa att du var den mest outbildade som har tagit licens. Ja, ja, men det... Jag körde ju då hästar på gården då. Jag körde ju ingenting på banan. Så gjorde jag 10 stycken sån här... Och vilken bana blev det då? För Mantorp. Vaggeryd fanns ju Mantorp. Inte då. Mantorp, ja. 10 stycken... Licenslopp, ja. Man behövde köra 10 gånger på en bana. Och så, liksom då, så då var jag godkänd. Sen körde jag lopp. 11:e gången på en travbana körde jag lopp. Hur gick det? Jag blev 4. Ja. Mm. Det var på Kalmar och jag, för säkerhets skull, så körde jag till ledningen direkt. Det var väl säkrast kanske. Och sen körde jag ett halvt spår utanför för sargen hela loppet igenom. Ja. Oklar anledning, men tyckte väl det var något med sargen kanske. Ja, men att det var nära. Jag har ju kanske kört häst kanske 10 gånger. Men just det där med det, man tycker ju, för jag menar, när ni väl då sen då, alltså du har ju kört betydligt i större sammanhang och sådär. När ni är liksom, det är ju millimeter, ja, centimeter ifrån, ja. Men man håller ju gärna som, ja, ny, håller man ju gärna lite säkerhetsavstånd. Det var kanske det, jag var lite för ny då. Jag skulle ju kanske inte ha kört lopp så tidigt, men det gick ju bra så. Det var ju ingen märkvärdig häst eller något, så det var väl, bra. Sen har du träffat då och börjat jobba då i travstall, och träffat Kjellpe Dahlström. Mm. Då kom ju en häst som, vad sa du, det var den första du körde in. Ja, det var ju Hallonbrunn då som följde mig. Ja, där är han ju, han är vacker. Han är så mysig. Jag följde ju honom hela hans karriär. Jag var med om och körde in honom. Jag var med honom under hela hans karriär. Och vi kom ju varandra jättenära. Så nära man kan komma en häst, verkligen. Vi förstod varandra precis allting. Allt han gjorde och allting. Liksom. Vad är det som gör det? Alltså, ja. Att vissa hästar, i och för sig, det är ju som med människor också. Vissa människor kommer du närmare. Ja. Ja, men han var kanske då, han var så liten när jag fick börja att ta hand om honom, och alltså sen utvecklades han ju till en fullfjädrad tävlingshäst, från att vara en liten rund köttbulle liksom från början. Så han var ju en helmysig individ, och vi hade ju så roligt. Jag lekte och busade med honom. Han var ju ändå en hingst liksom, men vi hade ett sånt, ja, fantastiskt samspel, verkligen. Vilket också visade sen då på tävlingsbanan. Ja, vi liksom, han fick leka lite och göra som han ville, och han lärde sig, och han tyckte om verkligen att tävla. Han började tävla när han var 3 år, han slutade när han var 12. Han vann lopp varje år. Ja, det är otroligt. Och sen hade han några riktigt bra säsonger då. Det var alltså en helmysig häst. Ja, jag har så mycket roligt minnen med honom, så det, ja, det är helt fantastiskt. Vi hade några bilder här, kommer du ihåg de bilderna? Ja, men absolut. Alltså när det här han tävlar, alltså han var ju jättemysig. Så, när han började tävla som 3-åring, så alltså han kunde ju inte volta liksom, han var ju lite sned i kroppen och så här, men så det gick ju inte, han kom inte iväg. Men sen när det väl blev autostart då, liksom då blev ju hans grej då, och då kunde han ju istället nästan inte galoppera. Han var ju väldigt travsäker och jätteduktig. Han var med i
stora lopp och jag reste väldigt mycket med honom. Då kommer man ju också närmare när man ligger ute med en häst och alltså, kanske ute flera veckor. Och du gör inget annat än tar hand om den här hästen. Det är klart att det blir oerhört mycket tid. Ja, som man och oerhört starka band. Och som... Ja, det blir det. De blir starka. Det är så mycket skojigt med honom. Alltså jag vaknade på nätterna. Om han var orolig. Han bodde utomhus i ett egen hage och ett hus. Då, så han varnade mig om det var någonting. Bland annat var det ju några galningar en gång som körde in på gården. Mm. Och då varnade han mig, så jag vaknade ju direkt. Ja, det var en vakthäst. Ja, han var exakt vakthäst. Jag hade ingen vakthund, hade en vakthäst. Exakt. Ja, det är bra. Det är inte så vanligt. Nej, det är inte så vanligt. Och då, sanningen säger, så sov jag ju jättetungt. Men liksom... När han sa någonting, liksom, då var, alltså det var så, vi var så nära, så tajta. Och det var häftigt. Ja, och vi kunde leka i så här, när vi var på tävlingar så hade han ju inte någon, hade jag inte dörren stängd liksom. Men han stod in i boxen och gick inte ut. Och han liksom, ja, så här bara stod han och bara sov. Det var helt, alltså det är märkligt. Han var ju hingst, han kunde bara gått ut och ställt till, alltså, eller liksom. Ja. Han gjorde inte det. Och just det här att han var så himla cool liksom. Han var helt fantastisk. Helt underbar att köra också i loppen. Ingen som låg på och sådana saker? Nej, men han var liksom mysig och liksom så här. Och så i defileringen då, när han blev lite äldre så här, så då insåg han ju det här att han var rätt snygg själv eller tyckte sådär. Så då sprang han liksom och smågaloperade liksom sakta som en dressyr, för han ville väl visa upp sig då. Ah, ja. Och så här lite så krummade. Och jag bara lät ju han hållas, för sen när det var, alltså det var hans sätt att visa upp sig på. Ja, alltså det var så mycket och, ja, massa roligt i när han var i hagen kunde vi hålla på och leka så här, busa med varandra liksom, som ja, bara. Alltså det är ju egentligen livsfarligt kanske, men det tänkte man ju inte på då, eller man hade ju inte den insikten, eller nej, men det liksom, han var helt underbar. Ja, det märks att det är en häst som har legat och ligger kvar väldigt nära hjärtat. Ja, ja, vi kom ju så nära. Jag kom ju till och med närmare honom naturligtvis då än Ina. Ina var ju en fantastisk häst och som jag också då kom nära, men jag tillbringade ju inte så mycket tid med henne som med Hallon. Och Hallonbrunn, ni tillsammans var ju med i stora sammanhang ganska tidigt då. Alltså. Och jag hade inte kört mycket, men jag tävlade med honom. Jag reste med honom själv till alltså stora lopp utomlands och tävlade och vann ju bland annat det här Große Preis Stato Stände. Och det fick jag ju liksom klara allt själv, häst och mig själv och allt. Jag var ju inte speciellt gammal eller rutinerad, framförallt var väl kanske det, men det var ju bara att reda ut sakerna. Så då gjorde jag ju allt, både hästskötare och driver och hela kittet. Ja, häftigt. Och det där då, att du kom ner då som ung tjej egentligen, alltså så, ja, det var väl kanske inte helt ovanligt att det kom ner hästskötare, men du var ju allt. Du skulle köra loppen också. Ja. Det är klart, det väcktes väl en och lite skepsis hos väldigt många, det gjorde det ju. Och det var väl samma i Sverige. När jag började och tävla så var det väldigt motstånd. Det där är liksom... Transporten har ju historiskt varit extremt mansdominerad. Ja. Och jag tänker, så är det ju vad den är, liksom förändringar liksom, det blir motstånd mot förändringar. Vi gillar inte förändringar. Nej, men vi gör ju inte det, vi människor, oavsett vad det är, om du jobbar någonstans och man ska byta program eller man ska ändra en jobbrutin eller vad man ska göra, så är det nej jobbigt liksom. Och det här var ju en ganska stor sak då, att det började komma in kvinnor i mansdominerade travvärlden, och det var ju väldigt många som reagerade jättestarkt mot det och tyckte att det var helt fel och att alltså, vi kvinnor då inte hade där överhuvudtaget att göra. Så mina första så här försök att köra var ju väldigt, alltså det blev väldigt mycket motstånd. Och
lite olika. Då. Alltså en del som kanske accepterade, men några kuskar. Och det var även hästägare som inte tyckte jag skulle köra. Alltså ingen, ja, mot svära, men någonting sånt fult ord ska sitta bakom min häst. Alltså sådär, det är ju... Men jag gjorde, alltså jag tänkte så här. Var det envisheten som styrde då? Ja, men jag tänker att jag bara gjorde väl det ändå liksom. För jag hade ju bestämt mig att jag skulle köra. Och det, jag började köra ett lopp så här. Och så där som det där första lilla loppet med Blazing Pirouette där på Kalmar. Jag körde en halv spår ut i banan. Då var jag ju inte så rutinerad. Men så körde jag ett lopp på Mantorp där jag låg i andra spår. Snyggt och fint och också i början av min karriär, väldigt i början. Men så var det en manlig kusk invändigt då. Naturligtvis var det manliga, för alla andra var ju manliga. Som ropar och gapar och liksom får mig att flytta mig ut. Så jag är ju helt plötsligt i tredje spår. Mm. Och då är ju det racet kört för min del. Så jag fick ju åka av, sloka rädd och så. Men då... Och tändes det något? Då tändes gnistan. Så det är hans förtjänst, tror jag, att jag blev så... För då bestämde jag mig. Jag ska lära mig det här, tänkte jag. Jag ska verkligen lära mig detta. Så då fanns det liksom inga begränsningar, inget stopp. Så då tänkte jag att nu ska jag lära mig köra häst på riktigt. Ska bli riktigt, riktigt bra på det här. Jag kommer ihåg när Jessica Almenäs började i Trav-TV. Mm. Ja, men hon var ny, kom inte från travet, hoppade in och fick enormt massa kritik. Mm. Och då hade hon egentligen två val. Det ena var ju att ge upp. Mm. Eller det andra, att ge sig fan på att liksom, jag ska lära mig. Ja. Alltså, jag ska lära mig det här, jag ska visa de gubbarna att det här är. Så är män så generellt, eller är det travgubbar som är extra konservativa? Jag tror att i en värld där vissa strukturer och normer har fått råda för länge, där det har blivit liksom så ingrott så att det inte finns något annat, då tror jag att de tendenserna finns. Och det behöver då inte bara vara travvärlden då, utan det är när det blir liksom ett visst beteende i en viss grupp som blir så stark så att man liksom, man tål inte en förändring. Man vill inte ha den, utan det är ju kanonbra att ha det som det alltid har varit. Och det fick nog hon känna på där, för hon kom ju med något nytt. Mm. Ja, nej, det är ju tur att det har ändrats lite grann. Ja, men alltså, nu idag så är det väl... tänker jag att travsporten faktiskt är riktigt bra för både män och kvinnor. Alltså, för det är det sporten, alltså det är det travet har unikt egentligen. Ja. Alltså man kan tävla på samma villkor oavsett om du är så liten eller så stor, eller om du är tjej eller kille eller gubbe. Eller, Så jag tycker att som idag när man tittar i startlistorna så finns det ju massor med duktiga tjejer. Alltså de är ju så bra. Det helt 80% av dem som tar licens som är under 25 idag, det är tjejer. Det är så, ja. Ja, det, nej, men de är ju jätteduktiga. Så det är ju en väldigt, väldigt skillnad. Och det enda som behövs nu är väl att i de lite större loppen kommer fler tjejer. För klart, på V75 än så är det inte så många. Men det kommer ju med tiden. Det fylls ju på de som är... För där, du hade ju träffat Kjell-P Dahlström som du ser det mera gifter med också. Och han var ju den som var tränaren och han var ju, vad ska jag säga, väldigt, det var ju en färgstark personlighet, alltså som syntes och hördes mycket i det. Hur var det då där? Alltså för du och Hallon Brunn till exempel, ni började ju och körde en massa stora lopp och så vidare. Och sen kom Ina Skott och så, och du körde. Hur var han mot ägarna som sa att det inte skulle vara så, eller mot andra? Nej, men det... Alltså jag fick väl en ganska tidigt där att jag ändå körde i alla fall bättre än honom. Ja. Och då var det väl ett val. Då för på den här tiden så var det inte så vanligt med catch drivers, utan tränarna körde ju oftast sina hästar själv. Och därför fann sig de flesta i det att jag körde.
Utan det var ingen diskussion om att det skulle vara en catch driver eller så. För det, ja, det fanns inte. Nej, det hade inte riktigt dykt upp ändå. Utan då, man liksom körde sina egna tränade hästar. Det var så då på den tiden. Sen var det ju några som opponerade sig där. Just det. Det, där, det ska inte sitta en kärring bakom min häst då. Och så lite fula ord också. Ja. Men de flesta liksom accepterade det faktiskt. Och det är ju ändå, då var det ju en tidig era där av travsporten. Ja, verkligen. Vi pratade slutet 80 och början på 90 då. Mm. Och om vi tar början på 90 så kom ju då hästen som kom att ta hela Travsverige med storm i form av Ina Skott. Mm. Kommer du ihåg när hon kom till stallet? Ja, alltså det var ju så här att det var ju en man som heter Carl-Henrik Brandel som hade fött upp den här hästen. Och han kom ju och lämnade henne i träning och så vi köpte ju henne också. Vi köpte ju fyra stycken, eller det var ju fyra hästar där då. Och den här Ina Skott, och hon var ju alltså, jag vet inte vad man ska säga, men hon var väl inte den mest välstammade hästen då. Så här, Stig Johansson har bland annat sagt att han skulle aldrig åkt och tittat på en häst med den stammen så, om han hade blivit erbjuden. Och det stämmer nog. Det har inte varit många som hade gjort, för hon var ju... Enkla förhållanden, alltså man kollar stamtavlan. Ja, hennes mamma Lovina Grefsgård då. Alltså, och där kan vi faktiskt säga en rolig sak om Lovina Grefsgård då, mamman till Ina Skott. Hon var en stor häst, hon var en fux och kraftig. Och vi hade alltså fått in henne några år tidigare för att som träningshäst. Men ägaren fick då rekommendationen att göra den här till ridhäst till dina barn. Så här ungefär. För hon kan inte trava. Det gick inte, hon kunde inte trava. Var helt totalt värdelös. Men då tyckte ägaren, nej men då ska jag betäcka henne. Men snälla du kan inte betäcka henne, ungefär rådet från oss då. Visst är det underbart? Visst är det underbart? Ja, men då var det någon som var envis. Då var det andra hållet. Ja, exakt. Så den här Carl-Henrik Brandel, han tyckte ju ändå han skulle betäcka henne då. Så då blev det ju denna hästen. Ja, det är ju en otrolig saga alltså. Ja. Och när hon kommer, och när Ina då alltså kommer, så är hon ju, hon är varken fux eller något, inte ont om fuxa, men hon var inte tjock. Alltså hon var ju en högrest häst, alltså redan från början, alltså långa ben och mörk i kroppen och stora öron. Och stora öron. Ja, men liksom hon var ju väldigt, alltså så här, ja, vad ska jag säga, såg verkligen ut som en racer. Mm. Verkligen. Så och när hon kördes in så var hon ju duktig och fin och bra, men det är väldigt hon kunde trava då, till skillnad hon från kunde mamma. Trava, ja, det kunde. Men väldigt många ettåringar maskin, de är ju duktiga liksom direkt och liksom finns talang och så. Men det mest fantastiska med Ina var ju att hon bara liksom kunde tränas utan avbrott från första dagen i vagnen, så liksom hon fick inga såna här stopp eller problem eller skavanker eller nej, allt som alla andra. Växtverk, ja, eller ja. Nej, så hon började ju faktiskt att tävla redan som tvååring. Hon gjorde 8 starter som tvååring. Det gick ganska bra också. Ja, hon vann 4. Hon var till och med i svensk uppfödningslopp då. Men där blev hon bara 5. Mm. För då sprang hon var inte riktigt klar liksom ändå. För hon sprang och liksom klafsade grejerna lite så här, liksom lite valpig då. Så det liksom gick inte att, hon fick inte med sig kroppen riktigt. Nej. När det blev de loppen. Och sen börjar den era som 3- och 4-åring som är... Ja, någonting vi aldrig glömmer i svensk transport. När man tänker på det som många andra hästar där som var väldigt duktiga under hennes 3- och 4 års säsong, som inte fick med sig någon seger, för hon sopade ju soprent. Ja, det spelar ingen roll om det var killar eller tjejer, nej, där heller. Nej, hon gick ju ut hon vann ju allt som 3-åring och 4-åring. Alltså det första loppet som 3-åring vann hon ju inte, men sen vann hon ju allting. Så 31 raka segrar. Och hon vann kriteriet och derbyt och liksom. Så där fick ju tjejerna då. Kampionatet. Ja, då fick ju
då fick ju, ja, precis. Men det var ju tjejernas då. Men som de, så killarna fick ju vara i fred i norra lopp kanske. Men ja, inte, där det var liksom. Men derbyt och kriteriet, det tog hon ju. Det var, ja, hade de ju inte, de hade inte en chans mot henne. Hon var ju liksom bara, det är helt makalöst. Hon vann ju till och med lopp när hon var lite nedsatt. Någon uttagningslopp till Silverstot och vad det var. Så här, hon hade haft ringorm och så då. Det är något så här lite otäckt sak. Men vad gjorde hon? 31 raka segrar. Alltså, de flesta vet hur svårt det är att vinna två raka. Mm. Ja. Alltså, det är svårt att vinna en seger. Ja. Och dessutom vinna två raka. Ja. Det händer ju nästan aldrig. Nej. Och så då 31. Ja. Och då är det tuffast möjliga konkurrens. Ja, ja, nej, det är helt oförståeligt faktiskt att hon kunde göra det. Och så mot de absolut bästa årgångs, alltså hon tävlade ju bara i de, liksom, mot de bästa hästarna hela tiden. Och vann allting. Jag menar, visste hon själv att hon var så bra? Ja, absolut. Oj, vilken diva hon var. Alltså. Hon var utstuderat verkligen och kunde ta tillvara på sin stjärnstatus. Så hon styrde och ställde över de andra hästarna på gården. Hon styrde och ställde över alla människor. Och hennes skötare, då, både Veronica och Carola, hon fick ju dem att göra precis som hon ville. Hon styrde och ställde i allt och alla. Och jag kommer ihåg ett tillfälle när Einar Andersson, den fantastiska, som vi aldrig kommer att glömma. Nej, precis. Var ute och skulle göra ett... alltså väldigt mycket bilder att ta på Ina då. Och Ina, hon tyckte det var toppen. De vackra öronen kom fram och hon ställde sig där och glassade och kikade in i kameran och är tillräckligt vacker nu, så här liksom, stod där och smilade ungefär och var så fin. Men det var ju bara att Einar gav ju sig inte, utan han skulle ha fler och fler bilder. Så till slut där, när det hade gått ett par timmar, då tröttnade hon. Ja. Ja. Och då gjorde hon ju saken, eller processen, kort med det, för då slängde hon ut ett ben lite fult eller slokade med ett öra, hängde ut tungan och, liksom, och Eina bara ropade liksom, få henne att stå vackert, och det liksom gick ju inte. Alltså jag skrattade så jag i smyg då, för det var faktiskt roligt. Alltså en häst som liksom styr och, liksom, hon var så smart alltså, ja, hon var på en... ja, hon visste ju precis liksom hur hon skulle hålla koll på, göra för jäklas. Ja. Ja, precis. Hon hade ju en massa sådana grejer, men det var roligt. Och där blev det ju då, alltså efter den här eran med 31 raka, så fortsatte hon ju och tog då klivet in i den äldre eliten också. Hon behövde ju ett mellanår där, när hon var 5 år, då var det precis som att hon behövde väl, vad ska jag säga? Akklimatisera sig. Ja, kanske lite där i att ta steget ändå upp till att vara världsbäst, bland världsbästa hästarna. Hon vann ändå 2 miljoner som 5-åring och liksom vann lite lopp. En liten mellansäsong, ja, 2 miljoner. Ja, så var Tänk om man hade en sån mellansäsong på sina hästar. Ja, just det. Lite oftare. Det får du skaffa på någon, hörru. mellansäsong. Ja, nej, men det... Så 5-åringssäsongen, hon var med i lite lopp och sådär, men det var ju inte, hon vann ju inte alla lopp då. Hur kändes det då efter 31 raka att plötsligt blev det en förlust? Ja, första förlusten då, det är klart, då var det ju, alltså då var det ju inte 32 år, utan det blev det ju 31. Men alltså det finns ju, alltså det var ju så makalöst fantastiskt det hon hade gjort. Så att, ja, men det och så den här mellansäsongen då som hon hade, den 5-årssäsongen, då visste man väl kanske inte riktigt hur det skulle vara, om hon skulle fortsätta vara en mycket, mycket duktig häst och kunna tävla vidare, eller om det... Kunde ta ett steg till. Kunde ta ett steg till, men det gjorde hon ju. Ja, hon tog steget, och hon som 6-åring då det första loppet hon gjorde då, det var ju Prix de Belgique då, och sen Prix d'Amérique. Och sen resten är väl historia, höll jag på att säga. Ja, det är verkligen historia. För ni... Ja, herregud. Det här är ju helt fantastiskt. Alltså. Det här kan du väl berätta, Helena. Alltså, hur var det här? Du hittade ju den ryggen alla ville ha. Mm.
Ja, det var så här från start, och då tänkte jag så här, alltså, hur ska jag kunna göra den här starten överhuvudtaget? Men då tänkte jag så här, jag kollar in Jos Verbeek, hur han liksom voltar och allting. Och så att jag kommer iväg bra. För liksom han är alltid snabb. Och då, jag var ju ändå en av de sista, men jag tyckte jag kom iväg jättebra. Och sen ser jag ju då framför mig den här favoriten i loppet, Orasi. Men då vill ju Stigo dit också, men Stigo blir, det ser ju inte, han blir ju störd på vägen dit, så han kommer, når, så jag når ju ryggen. Mm. Alltså det, sen följer jag ju henne genom hela loppet. Och, men det här kan jag ju inte fatta än idag, varför jag inte vred ut tidigare. Alltså, för då hade jag ju sluppit, för jag får ju hjärtat i halsgropen varje gång där. Om jag hinner eller inte. Om du hinner fram eller inte. Ja, men alltså, jag hade ju kunnat vrida ut tidigare. För jag hade ju, hon hade ju så mycket krafter kvar. Men jag hade liksom bestämt mig. Jag hade bestämt mig innan det här loppet att jag ska köra ett lopp. Så ingen... Det ska inte finnas en människa som ska kunna säga att jag har gjort ett fel. Nej. Jag ska liksom... Jag ska inte heta sig efteråt att ja, det såg ni väl hur det där gick. När ni satt upp en kvinna. Nej. Jag tänkte det ska... För det vart ju otroligt uppmärksammat redan på förhand. Mm. Att du skulle köra loppet. Mm. Ja, det blev ju väldigt i Frankrike också, det var ju väldigt starkt motstånd mot det, för de tyckte ju att det var konstigt att Sverige och de... För de är ju inte några konservativa i Frankrike. Nej, det, om vi pratar Sverige så har vi light-versionen och i Frankrike så har vi en annan version. Så de har ju pratat med journalister och så här, de har liksom sagt att det är helt omöjligt att den här kvinnan, att hon ska överhuvudtaget kunna komma i mål i det här loppet, för de liksom, det går inte, för det liksom, hon kommer bli ja, ungefär halshuggen där i loppet. Men det här gjorde ju, för ni var ju inte favorit, alltså det var ju, alltså om vi kollar på Ina Scott då, som häst och betraktat, hon var ju, även om hon hade varit bra, så var hon ju då, hon kom ju då från den här mellansäsongen med bara 2 miljoner i sprunget. Men ni var ju inte favoriter på något vis liksom. Nej. Så nej, hon stod ju ett jättehögt odds, så att det var ju, hon hade ju inte alls någon favoritposition, men det var ju inte, alltså det var ju inte bra så här, att jag skulle köra. Nej. Det, liksom när jag, Margareta Wallinius Kleberg skrattade ut det fortfarande när jag skulle liksom ta mig in på den här liksom, där man så här, röda mattan där. Ja. Alltså stopp, säger jag ska in för jag ska köra häst, köra liksom loppet. Och då jag kom inte in. Alltså det var ju det var bara boomstopp. För jag kom liksom, jag var ju vanligt hästklädd och liksom så där, stod med ett spö där i handen och nej. Alltså jag jeans och inte dress, men alltså så. Men då står Margareta Wallinius bakom mig och fnissar lite och så hjälper hon mig då ju. Fixar in mig där så. Ja, nej men det var liksom det här motståndet då, att det inte var, det var liksom, jag ruckade på någonting som hade fått varit så fint och ostört under så många år, som nu skulle bli något annat, tror jag. Det, liksom, det var inte... Hur var det? Alltså, jag menar, jag har varit där i omklädningsrummen och så där. Fanns det ens ett omklädningsrum för tjejer? Ja, men de har ju jockey såklart. Ja, så jag var ju helt ensam i ett stort, och där satt jag, alltså, samtidigt liksom så mycket tankar som var i huvudet den där dagen. Liksom, jag var ju väldigt mycket ensam på själva tävlingsdagen. Mm. Alltså sitta i det omklädningsrummet och så vet allt som pågår utanför. Och, så. Men så jag var, kände mig rätt liten, ska jag säga. Men på lördagen, dagen innan, så hade jag oerhört hjälp av Peter Engberg, Stig Engbergs, en mycket stor tränare då i Frankrike, svensk tränare. Han var med mig hela lördagen och bara, alltså, vad ska jag säga, var min ciceron där och tog med mig, visade hur voltstartsystemet gick till, även om jag skulle köra voltstart, visade startbilen, visade liksom allting så här. Det var så värdefullt att få den, just det där, bara, och inte bli lämnad ensam, utan att det var någon som brydde sig om mig och ville mig väl. Guide till galaxen Vincent liksom. Ja, ja, men det var för mig var det oerhört viktigt. För det kändes så precis som att någon ändå brydde sig och aldrig liksom ville hjälpa mig med en stöttning, för det var viktigt. Fokus var då på att du var kvinna och skulle köra. Ina Scott spelade till 28 gånger pengarna.
Fanns det i din sinnevärld, okej, du hade bestämt dig för att du ska köra ett lopp som ingen ska kunna klaga på. Mm. Fanns det i sinnevärlden att om jag gör det så kan det räcka hela vägen? Det gör det alltid. Som när man kör ut i ett lopp så tänker man alltid att man kan. Och liksom, så det är klart, men alltså, jag hade ju inte ens vågat. Alltså, jag vågar knappt inte ens drömma om det. Men det är klart att det ändå finns någonstans där bak, så ligger ju den där lilla att det kan gå. För det måste du ju alltid kunna göra. Men det var ju kanske lite för stort att ta in att det skulle. Och när du då hade hittat ryggen, kommer du ihåg hur du tänkte? Alltså hela loppet igenom då tänker jag ju bara att jag ska köra det här bra loppet. Jag ska köra ett så bra lopp som möjligt, och jag ska göra det så att ingen någonsin någon gång ska kunna klaga på att jag har kört sämre än vad någon annan kunde ha gjort. Så jag tänker ju inte på liksom placering eller så direkt när jag kör loppet. Och när jag passerar mållinjen så här, så tänker man ju så här, ja, då borde man ju bli jätteglad eller vad man nu ska bli då. Men jag var bara så här, okej, nu är jag klar. Nu har jag gjort det jag ska. Alltså jag var bara lättad. Ja. Alltså det är jättekonstigt. Men när började det sjunka in? För jag menar, då man fortsätter ju efter mål där. Och liksom så här, när började du liksom få att vänta nu? Vi var först i mål. Ja, men alltså jag var nog helt, tom. På allt, på känslor, på allting. Så där ser du ju att jag är glad. Här ser du inte tom ut i alla fall. Nej, men det är klart man är glad. Och liksom, men just det där att det kändes så... För jag vet ju, så här någon intervju efteråt där bara liksom... Ja, så jag stod, det känns så här som jag inte kan få fram någonting. Men det var roligt att se det. Och Falkenbergs lax fick bra reklam där också. Ja. Ja, det frågar de jättemycket om, vad det var för något. För det här... Jag var ju inte där på plats då, 1995. Jag har ju hört liksom människor som var där som sa att det var många då, just för att du var tjej, kvinna. Mm. Alltså att många fruar och kvinnor och tjejer som hoppades att det skulle gå så här. Ja, alltså det är ju så roligt för... När vi kommer på upploppet och det blir liksom det här vrålet, för Vorazi ska ju vinna då. Och så kommer ju Ina och förstör det. Och liksom det blir helt tyst. Det blir liksom, man hör den liksom att det blir helt tyst. Men då säger de så här att på liksom de lite mer finare restaurangerna och så, det är liksom fina franska tjejerna, damerna då. Så då hade de bara vrålat och liksom hoppat ungefär upp på borden. Ja, jag vet. Men alltså, så här galen stämning. För att de liksom blev glada på riktigt. Och det var ju massor med kvinnor som kom fram till mig. Alltså franska kvinnor som kom fram till mig. Och bara... Alltså var så, ja, men det här rubbar ju en hel deras, alltså fransmännens världsordning någonstans. Och då tyckte de väl att jag hade gjort liksom ett liten inkil där för kvinnor helt enkelt i den här världen. Och det är ju helt fantastiskt att så här i efterhand att kunna tänka sig att det blev så mycket mer än ett travlopp. Ja, herregud. Det har ju verkligen... Alltså, nu är det 27 år sedan. Idag. Det är fortfarande ingen annan kvinna. Det är knappt några som har kört. Katarina Lundström har kört en gång i Prix d'Amérique. Men annars är det inte... Men du är fortfarande den enda. Men det har ju... Känner du idag? Alltså, har det sjunkit in idag? Men alltså, jag tänker så här, när jag höll på med trav och jag körde trav och liksom så här... Och, alltså, jag vann ju stora lopp och så. Men om man... Alltså, då kanske man inte ändå förstod vidden av det eller så, men jag tror att det bara för några år sedan som jag verkligen har förstått att alltså, vad det egentligen är, alltså, att man verkligen har presterat eller gjort någonting som ändå på något sätt har gjort lite mer än alltså, bara trav. Det är ju liksom man gjorde någonting för tjejernas position
i travet. Och kanske även på andra plan också, att man ser att det går. Och det tänker jag, det känns ju helt fantastiskt. Ja, det förstår jag. Och hur var det sen då på, för det här var ju inte bara spridning i travsammanhang, utan det här fick ju enorm spridning. Mm. Just att du och Ina Skott hade vunnit Prix d'Amérique tillsammans. Hur var det? Du var med, det kom alltså på riksnyheter i Frankrike, kom och hämta dig, eller hur var det? Ja, precis. Och det blev väldigt, väldigt stort på den kvällen. Men kvällen, det var väldigt mycket alltså fotografer och mycket. Så först var vi uppe på travbanan med deras, alltså travets höjdare då i Frankrike. Så jag tänker så här, från att ha varit bespottad och belackad så känner jag ju att fransmännen tog nog mig ändå till sig och att jag blev accepterad. Först trampad på, sen upplyft på piedestal. Ja, lite så. Det blev en väldig skillnad där. Jag vet inte om det gällde för alla då, men just det där att det blev den skillnaden. När du kommer på röda mattan nu på Vincennes, blir du stoppad då också? Ja, nu går det så bra så. Det går så bra. Ja, jajamensan. Ja. Fast lite irriterad blir man ju på att det ska vara så. Ja, det är klart. Det är det värsta jag vet, att det är så. Jag reagerar så starkt på det, för jag tycker så här att man ska, om du är en hygglig människa, gör ditt bästa och är liksom schysst och bra och liksom verkligen försöker vara bra, då ska man bli behandlad med respekt. Oavsett vad du heter eller hur du ser ut. Oavsett vad du heter eller ser ut eller vilken position du har. Liksom från den lägsta till den högsta positionen så måste man behandla människor med respekt. Lika fullt som man inte ska behandla dem som inte uppfyller de här då, schysst och bra och allting. Nej, men det, jag tycker det är jätteviktigt. Alla människor som liksom utför sitt arbete, går till jobbet eller liksom vad man gör, och gör det, alltså, försöker att vara en bra, hygglig människa. Det måste behandlas lika, oavsett om du är stalldräng eller finansminister. Exakt. Precis. Du har ju fått tre frågor på förhand som jag inte vet svaret på, och nu kanske det liksom slumpas. Det kan ju vara det, för det är ju en grej som du borde vara stolt över, Prix d'Amériques seger, men i alla fall så har vi ju den första frågan som är då var jag stolt. Mm. Alltså, det är klart att jag är. Vänta, tills den här. Ja, då var jag stolt. Det är klart att jag är oerhört stolt över dig, det som jag har alltså presterat i travsporten. Jag har inte kört så många lopp och vunnit och fått vinna Prix d'Amérique. Det är klart att jag är enormt stolt över det, och att det kanske då också har betytt lite mer än bara själva loppet för mig, utan att det var att det betydde någonting för kvinnor i travet. Och det liksom är ju större än allt. Jag är personligen helt övertygad om att, vi pratade förut, att idag är det 80% av alla som unga som tar licens som är tjejer. Det kommer fler och fler tjejer på alla nivåer i travsporten, och det är liksom, det sker en förändring just nu. Hade du inte vunnit Prix d'Amérique, så tror jag att den förändringen inte hade kommit så långt. Ja, det är ju, då blir jag ändå mer stolt nu om det är så. Stolt gissar jag att du är också över att du är hedersambassadör för svensk travsport. Ja, jag blev så glad när jag fick den utmärkelsen. Och det känns ju väldigt viktigt för mig att få representera travet och verkligen, alltså, tala väl om någonting som jag tycker så bra om. Så det är ju inget konstlat på något sätt, utan det är ju, jag gillar verkligen travets. Alltså på en stallbacke så kan du ju träffa liksom från den lägsta till den högsta, och där behandlas ju alla lika. Jag tycker på travet. Det är när travet är som bäst. Alltså de fina sidorna, alltså det här familjära, alla tar hand om varann, alla är på samma nivå. Ja, och där kan man verkligen säga att vår älskade Olle Goop var ju en mästare i det. Han behandlade ju från den lägsta, alltså socialt sett, och till den högsta
på precis samma sätt. Och det är helt underbart. Mm. Och när vi spelar in det här så är det bara 2 dagar sedan vi nåddes av beskedet att Olle har lämnat oss. Ja, det är helt chockartat för mig. Det har ju gått de dagarna, men det, jag kan inte ta in det. Jag kan inte. Det var... Nej, det är ju... Alltså, Olle är en man som, just som du säger, alltså som verkligen... Och det hör man ju alla berätta nu också. Det spelar ingen roll. Han tog sig tid för alla. Mm. Han gjorde ingen skillnad på folk överhuvudtaget. Han brydde sig om den lilla, om den stora. Och han brydde sig han var den godaste av de goda. Mm. Men du, när vi pratar om de bra sidorna i travsporten då, sådär, så var det ju ändå så att du slutade ganska snabbt efter Prix d'Amérique-segern. Mm. Varför lämnade du travet? Jag skulle ha slutat mycket tidigare än jag gjorde. Jag älskar ju travet, jag älskar hästar. Men jag skulle ha slutat 97. För jag hade ju en sån här glöd liksom i med att prestera och det här som liksom envisheten och den bara fanns ju där i kroppen och liksom där att jag kunde jobba hur hårt som helst, hur mycket som helst och det fanns liksom inga trötthetstecken eller så här. Eller liksom att man blev utbränd eller någonting. För jag verkligen ville detta. Men sen så fick jag en sån här att man kanske ska tänka annorlunda eller göra något annat. Eller så här. Jag tappade gnistan. Just det där att verkligen... Alltså, då tänkte jag så här, jag kan jobba med det här och ha det som ett vanligt jobb och liksom så. Men så fungerade det ju inte. Alltså, i alla fall inte för mig som hade liksom... så här, innan då fanns det bara att för varje häst skulle jag göra det absolut bästa. Och för varje häst skulle bli så absolut bra som möjligt. Och jag skulle göra så lite fel som möjligt. Och personalen och allting. Så jag var ju väldigt driven. Så maniskt driven att prestera bra. Om du hade fått rita om liksom det här avslutet då, där du lämnade den karriären så att säga, alltså travet, skulle du ha slutat samma kväll efter Prix d'Amérique eller skulle du ha slutat samma dag som Ina Scott slutade? Ni vann Oslo Grand Prix efteråt till exempel. Men det är väl någonstans där efter det som liksom drivet försvinner. Så jag säger för mig själv att det kanske då var 97. För jag startade ju en egen rörelse i Malmö där och hade ju många fina hästar. Där hade jag ju fortfarande drivet. Vi skapade ju fina hästar med små medel. Mm. För trots det att jag hade vunnit Prix d'Amérique så var det inte så att jag fick några hästar i träning. Utan jag fick ju... Ja, det är också lite märkligt. Ja, så är det. Så är det. Men det gick bra. Men någonstans där så skulle jag ha slutat. Just av den anledningen att jag tappade drivet. Och då, det jag skulle ha gjort då, jag skulle ha börjat plugga tidigare direkt där. Jag började ju sen jag var lite efter 40 där och började läsa. Men då hade jag ju kunnat kanske kört lite mer innan. Mm. Men det är inget att gräma sig över. Du har ju... Dels då, du har ett lopp på Mantorp, ett invitational eller invitationslopp där du får bjuda in då kvinnliga körsvänner. Här har vi vinnaren från, var det i fjol eller var det ett år sedan? Henna Halme vinner. Ja, hon har ju vunnit ett antal gånger nu. Precis. Det är hennes favoritlopp. Hur väljer du ut dem som får vara med där? Nej, men jag går ju på lite på känsla så vilka jag, alltså, de tjejerna som jag tänker att det är roligt med, de här tjejerna som är duktiga och är riktigt bra. Så att vi har ju haft till och med Sandra Eriksson och Hanna då, från Boden har ju varit så. Jag är ju lite så begränsat med att ta dit dem om det är för långt avstånd, men
de är ju så duktiga. Mm. Så att, och det roliga är väl att det finns så många att välja på. Ja. Idag, som är duktiga att köra. Och så tycker jag det är kul med de som är liksom unga, talangfulla. Och, det är verkligen skojigt. Mm. Skojigt att få vara med där. Och det har varit ett ganska fint lopp nu de här åren. Och fina hästar har varit med. Så det är skojigt. Och skojigt antar jag också att när du blev då hedersambassadör så har du också fått förmånen att dela ut ditt eget pris. Mm. Helena Anns pris. Mm. Vi ser här exempel på några av pristagarna. Mm. På tal om Hanna där och Anna Forsell. Ja, Anna Forsell, ja. Hur är det här? Ja, men det är klart att det är fantastiskt roligt. Och, så det är ju, alltså de är så duktiga, de här tjejerna. Det är jätteroligt att få ge pris till. Alltså få välja ut en pristagare varje år som... Alltså det är ju vilka fantastiska tjejer. Mm. Alltså de jätteduktiga. Hur väljs det ut det här? Vi är en liten jurygrupp på 4 personer som väljer då. Men där det då Mats Fransson då är med fortfarande har ju, det blir ju Thomas Fyr, svensk travsport. Ja, men det är väl Thomas Fyr nu då som, ja. Men jag vill ju att Mats Fransson ska vara med där, för det är han som var med från början, och vi får väl se om det går så även kommande år. För Mats Fransson i alla fall säger att jag har vetorätt, så det är ju jag som bestämmer. Men jag tycker det, jag gillar ju också det där att vi tillsammans bollar, ja. För det är då det blir det bästa valet. Mm. För envåldshärskare är ju ingen bra lösning på några saker. Så är det. Så nej, är det. Håller jag helt med om. Mm. Svensk Travsport har ju idag en kampanj där man försöker tydliggöra och berätta ännu mer om just att vi är sporten. Vi ska se en del av den kampanjen här. Vi är tidiga morgnar med mycket arbete och omsorg. Vi är nybörjare och professionella. Vi är framtiden. Vi är glädje och kärlek. Vi är spänning och passion. Vi är tillsammans. Vi är hästälskare. Vi är sporten. Jag gillar ju det här att Svensk Travsport lyfter fram sporten trav. Ja. Ja, men det är ju, för mig är det ju så viktigt. Jag är ju, det är ju det jag tycker om, hästarna. Och det är att så kan jag bli så irriterad över att vi inte får fram det budskapet riktigt. Så, eller som tv-sändning, om det står något så är det någon olycka som hänt. Inte när det är den som vinner travkriteriet. Det är inte det som kommer på sportsändningen i tv. Alltså den ettan eller tvåan, utan då är det mer det negativa. Eller att det är något som har hänt, alltså något... Som att vi framstår som att vi är djurplågare. Och då tänker jag att de som jobbar med travhästar är ju de mest... Alltså, de älskar ju sina hästar. Och snacka om att vara dedikerade till, ja, men, sporten. Ja, exakt. Och så, till hästen. Så, ja, precis. Och så framstås det på ett annat sätt. Att vi liksom har hästarna för att, liksom att vi plågar dem eller något. Och det stämmer ju inte någonstans. Om det finns... ett promille då av de här hästmänniskorna. Det är klart, det finns väl någon avart även inom travsporten. Men alltså de allra, allra, allra flesta älskar ju sina hästar. Och är ju dedikerade till sporten och till att ta hand om sina djur. Mm. Och det, alltså, vi måste få fram det. För det, varför klarar ridsporten klarar det bättre? Mm. Jag gillar inte det. Kanske har det att göra med att vi kanske... är för lite inbjudande. Alltså så här, har du väl kommit in i travsporten? Då, men det är en ganska jobbig mur att klättra över för att liksom hamna där. Men när du väl hamnar där, du släpper den ju aldrig helt. Nej, precis.
Nej, det var ju därför jag inte slutade, för att då sa de, du kan aldrig sluta, det går inte. Liksom. För man, är man där så är man liksom fast för livet. Mm. Så är det, heter det idag. Men det är klart, det kanske är ett steg att komma in. Ja, det, att vi det, kanske det, kan sänka den muren, ja, på något vis. Och, liksom. Och det här tror jag, alltså det Svensk Transport gör nu, att tydliggöra. För det blir ju mycket fokus på spel, mm, av naturliga skäl, ja, för det där pengarna kommer ifrån och sådär. Ja. Men att verkligen ta sporten och sätta fram den i förarsätet också. Mm. Ja, det är jätteviktigt, och jag tror att alltså, mer sport och mindre alltså de här sändningarna, att det ska vara mer fokus på. Hur mycket följer du av sändningarna idag? Lite grann, inte så mycket, men jag följer lite grann då. Men jag är ju inte spelintresserad. Nej. Jag är ju inte alltså, tänk att det hade jag på känn. Att du inte var. Nej, okej. Okay. Ja, kanske jag avslöjar något där nu då. Nej, men jag är alltså tyvärr så jag, det är liksom. Sen kan jag spela lite så här då, men jag spelar ju bara med hjärtat, och det är ju ingen bra kombo liksom så. Men ja. Ibland kan det ju vara. Ina Skott i Prix d'Amérique 1995 hade ju varit en bra. Ja, det hade varit bra, men ja, jag har ju aldrig jag spelar ju inte liksom, och eller jag gjorde ju inte det då, absolut inte. Nej. Men du har ju också en koppling då till just då Vincennes, och jag menar just det här med fransmännen har tagit dig. Du har ett eget lopp på Prix d'Amérique söndagen. Ja. Ja, men alltså, du ser ju, jag menar, jag har verkligen kommit upp liksom i deras anseende där. Så det, och det är ju jätteroligt. Det är ju, alltså, det är väl också en sak att vara stolt över. Här fick jag ju dela ut till en trevlig herre. Jag har ju träffat dig där nere några Prix d'Amérique söndagar och så. Och det märks ju på fransmännen också liksom, att det är ett viktigt lopp. Ja, men den söndagen är ju viktig för. Den är ju, alltså det är ju så mycket människor där, och det är jättestort, och ja, det är verkligen roligt. Det är fantastiskt. Verkligen. Nu har du, jag gissar att du inte har varit där under pandemiåret. Nej, det har jag inte. Det är ju. Så läge att åka januari 23 igen då? Ja, då är det dags. Du och Lennart. Ja, precis. Alma skulle ju verkligen vilja följa med också. Hon har ju aldrig varit med något gång, och så det, vi får se om det kan bli. Alma då, dottern alltså, hon, jag pratade här före programmet, det går fort men när döttrar växer. Ja, men det. De var ju så nyss. Så, det, precis, nej men alltså hon är 21 år nu och oj. Ja, det var hon inte här. Nej, hon, gud så söt bild. Ja, hon var en söt bebis. Och hon är en fin flicka, hon är en jättefin tjej. Alltså, jag är så glad för att hon har utvecklats till den tjej hon är idag. En toppen tjej verkligen. Hon har väldigt mycket empati. Och det är bland hennes många fina egenskaper, så tycker jag det är den absolut viktigaste. Kanske den viktigaste, va? Ja, men det är det. Hon är riktigt fin tjej. Tänk om alla människor på jordklotet jobbade mer med empati. Ja. Så enkelt det är egentligen. Ja. Alltså att vi skulle ha en mycket bättre värld. Ja, alltså jag tänker det, att det hade varit betydligt trevligare för alla. För jag vet inte riktigt som det är nu. Det finns så mycket hat och konstigheter, och folk blir. Alltså, jag tänker att vi som lever här i Sverige till exempel, vi har det hur bra som helst. Vi borde ju må så bra. Och så mår vi inte bra, och liksom folk är arga och folk är liksom mår dåligt. Och varför? Ja. Mm. Det är en av de andra frågorna som du hade fått förbereda på, det är ju, då gjorde jag bort mig. Idag, för när. Eller så sent som idag, ska jag säga. Jag stod där på Landvetter. Skulle gå på planet till Bromma. Och som sista passagerare av så kliver Nils van der Poel av där. Jag får verkligen hejda mig för att inte kasta mig fram och så här. Blev lite Star Trek där. Alltså jag är helt fascinerad av den mannen, måste jag säga. Så, men jag la band på mig, så jag gjorde inte bort mig då. Och sen tänkte jag en sak som jag själv kan skratta åt när jag verkligen gjorde bort mig då, tycker jag själv då. Så var det här är ju i travets värld.
Vi är på Solvalla och Johan Karlfjord har ju då slutat hos oss och är egen tränare. Så kom Johan fram till mig och så berättade han att han har en kanon chans att vinna ett lopp där då. Men vad roligt, Johan. Alltså, jag håller verkligen tummarna och hoppas där liksom då. Och att du vinner. Och det gjorde han ju. Han vann. Ja. Sen kommer mina hästägare. Och så här liksom. Och det var så roligt med Johan. Han kom här och berättade att han skulle vinna, säger jag då. Det är ett glatt odds var det ju då naturligtvis. Och de bara, vad sa du att han hade sagt? Säger de båda. Och jag tänkte så här. Jag hade bara velat klippa av tungan direkt. För de hade ju velat haft det tipset. Ja, såklart. Men jag sa ju ingenting om det. För jag tänkte ju inte. Jag var bara glad för Johans skull. Och så här, spelare som jag inte är då. Så där kände jag att okej, det här får jag nog lära mig i fortsättningen. Att så gör man inte. Berätta sånt på förhand. Så jag skulle ha berättat det naturligtvis. Ja, det... Ja, jag tänkte, de hade ju velat haft den vinnaren till de där gånger pengarna då. Ja. Ja. Men det, jag tänker inte som en spelare. Jag är sportens människa. Du skulle velat sluta 97. Du fortsätter några år till. Sen gör du ju faktiskt en uppmärksammad comeback tillsammans med några andra i Alcell Legends på Solvalla. Och senast loppet tror jag var 2018. Där du kör. Hur är det då att köra efter så många år? Nej, men alltså det är ju... Kommer in som fyra här på upploppet. Ja. Nej, men alltså det är ju jättekonstigt att köra lopp. Alltså det är ju helt obegripligt att det går överhuvudtaget. Jag kör ju ingenting. Jag kör inte häst. Jag kör ju inte häst överhuvudtaget. Jag är inte i kontakt med hästar. Jag har ingen... Alltså under alla dessa år, så då ska man ju inte kunna köra. Nej. Så att, men det var väldigt, väldigt, väldigt roligt var det att köra. Ja, roligt alltså, att den träffa de här gamla. Där står du just bredvid, mellan Olle Goop och Stefan Hultman. Ja, och just den här känslan att köra upp bakom startbilen och liksom känna alltså hästarna och allt det här, den adrenalin på slaget som blir då. Det är liksom, det går inte att jämföra med någonting annat. Det är en god känsla. Ja. Ja, den... jag kan tänka mig det. Ja, den är verkligen god känsla. Ja. Mm. Du, vi börjar närma oss slutet, men jag har en fråga kvar. Och det är ju om du fick ändra på en sak. Alltså, jag... tycker nog egentligen inte jag vill ändra på någonting. Alltså jag tycker inte man ska behöva känna så, för jag tänker att det har man, lägger man bakom sig och så tittar man framåt. Om man verkligen börjar gräva ner sig det vad man vill ändra, så är det säkert mycket man kan tänka sig vilja ändra på. Jag skulle ha slutat tidigare med travet, ja, det är någonting, men nu är det som det är. Jag är glad ändå, jag är nöjd med livet. Och det där, jag tänker på ett kriterium som jag körde. Tänk om jag hade fått dra i högertummen. Jag fick inte göra det. Då hade det nog hänt grejer. Men jag fick fritt inåt och hästen fattade inte att han skulle gå åt det hållet. Nej. Så, och det var varken Hallenbrunn eller Rina Skott. Nej. Nej, men jag tycker man ser framåt. Finns en anledning att framrutan är större än backspegeln? Exakt. Exakt. Du, det har varit otroligt trevligt att ha det här. Jag tänker att vi avslutar med en bild, för ni är ju inte många svenskar som har vunnit Prix d'Amérique. Alltså det här har vi, ja, fram till det datumet. Sen har ju då Björn Goop har ju vunnit och Örjan Kihlström har vunnit, men fram till före 2014 så såg det ut så här. Sören Nordin, Bernt Lindstedt, Stefan Melander, Stig och Johansson och Helene Johansson. Ja, det är en... ganska exklusiv skara. Ja, det är fantastiskt att få tillhöra den skaran. Jag är så... blir lite nästan rörd när man ser bilden och så på Sören och allt också. Ja, ja, det är... Han ville så gärna prata med mig lite där den dagen. Det var roligt. Han vill väl prata med alla, men jag menar att han även tog sig tid med mig då, om man säger så. Det var fint.
Det var fint att ha det här också, Helen. Extremt roligt att höra dels att du mår väldigt bra just nu och alltså höra om de här stunderna som för evigt egentligen har förändrat travhistorien. Mm. Ja, det har varit roligt att få vara här. En grej som vi glömde ta upp också. Mm. Du är den enda, vad jag kommer på i alla fall, inom travet som har varit med i Mästarnas mästare. Ja, just det. Bara en sån sak. Ja, det var trevligt. Ja, Helen Johansson har förändrat mycket av den historia som vi alla lever med. Segern i Prix d'Amérique 1995 med Ina Scott kommer aldrig att glömmas och vi kommer aldrig att glömma Helen heller. Tack för att du har varit med. Tack för att jag fick komma. Så är vi på återseende alldeles strax i Lindberg. Ja, nu glömde jag det vanliga som jag brukar glömma i det här programmet. Och det är ju de här fördomarna som jag har om dig, Helen. Mm. Som jag måste få testa om de stämmer eller inte. Vi kör. Ja, kör. Du tycker verkligen om att fransmännen fick en rejäl knäpp på näsan när ni vann Prix d'Amérique. Ja, men det gör jag väl. Det tyckte jag var bra. Det är bra. Ja. Det förstod jag faktiskt. Du tycker att västkusten är bättre än östkusten? Ja, men det är klart. Det är klart? Ja, men absolut. Är det så? Ja, men det, solen går ju ner på rätt sida. Bara en sån sak. Ja, den går ju upp hos oss. Du drömmer någon gång ibland om att Daniel Redén eller någon annan stortränare ska ringa dig och säga: Helen, det är dags att göra comeback. Du blir min privatkusk. Det finns inte någon sån dröm. Nej, aldrig? Nej, det har jag aldrig haft. Inte ens någon mardröm? Nej, inte det heller. Nej. Den här då, sista. Du smygkollar på Prix d'Amérique 1995 på YouTube ibland när ingen ser. Nej, men det gör jag faktiskt inte. Det gör jag inte. Inte? Nej. Jag tror jag skulle kolla på det varje dag om det hade varit jag. Nej, det gör jag inte smygtitta. Jag kan titta någon gång, men då är det absolut inte, då visar jag att jag gör det, om man säger så. Jag kan titta på Oslo Grand Prix, tycker jag är roligt, och så på Prix d'Amérique då någon gång. Jag försöker hitta något sånt här annat lopp, något gammalt lopp som ingen vet om, med hallon kanske. Hallonbrunn. Ja. Ja. Snyft. Hallonbrunn och skott. Ja, men bra. Ja. Hyggligt. Ja, ja, ja. Det stämde lite grann, men inte fullt ut. Vi kör så.